Hej. Denna hypnosmeditation är till för att skapa en inre trygghet, en trygg bas. Den riktar sig till yngre delar av dig som kan behöva höra positiva och tryggande budskap. Lyssna gärna medan du ligger till sängs precis när du vaknat eller precis när du ska till att somna. För då befinner du dig i det så kallade hypnagoga tillståndet. Ett naturligt hypnotiskt tillstånd som inträffar när vi är mellan sömn och vakenhet. Hjärnan är då extra mottaglig för att ta till sig budskap. Jag som leder den här hypnosmeditationen heter Dr. Katarina Mannheimer Ahlström. Så ta ett djupt andetag och känn dig extra trygg och lugn. Det finns inget som behöver göras, presteras eller åstadkommas just nu, utan detta är din tid att bara få slappna av, falla till ro, bara vara, vila. Den här hypnosmeditationen riktar sig till en yngre del av dig. En del som du kanske inte längre känner så bra. Du kan, om du vill, föreställa dig att du bjuder in en yngre del av dig. En del som du behöver lugna, trösta eller trygga. En del av dig som du behöver acceptera och älska. Och säg nu till ditt inre barn att jag har all den kärlek jag behöver inom mig för att känna mig trygg och älskad. Jag har all den kärlek jag behöver inom mig för att känna mig trygg och älskad. Mitt inre barn är nu tryggt och älskat, och jag tar hand om det så väl. Jag ger mig själv och mitt inre barn all den kärlek, allt det stöd och all den uppskattning det behöver för att känna sig älskat och tryggt. Jag tar väl hand om mig själv och vill vara med mig själv, trivs med mig själv. Jag skapar nu en varm och kärleksfull relation med mitt inre barn som nu blir en integrerad del av mig. Jag tar nu hand om mig själv, hedrar mig själv och lyssnar på mig själv. Jag tar mina behov på allvar och känner mig lugn och trygg. Jag tillåter mig att ha behov. Jag tar mina behov på allvar och känner mig lugn, trygg och säker. Jag tillåter mig att vara den jag är och att vara älskad som den jag är. För jag vet att jag duger som jag är, bara för att jag är jag. Jag vet att jag är värd att älskas. Jag vet att jag är värdefull. Jag vet
att jag är värdig. Och jag lyssnar nu tålmodigt på vad mitt inre barn har att säga. Jag accepterar och ger kärlek till alla delar av mig själv. Jag accepterar och älskar mig själv precis så som jag är. För jag vet att jag duger precis så som jag är. Jag ger mitt inre barn all den kärlek det behöver. Jag ger mitt inre barn all den kärlek det har längtat efter. Jag omhuldar nu mitt inre barn och låter det veta att det är tryggt med mig. Tryggt hos mig. Hos mig är det tryggt att vara. Hos mig är det tryggt att vara. Hos mig känns det bra att vara. Jag tillåter mitt yngre barn att känna sig mer och mer tryggt. Välkommet, omhuldat och älskat för varje dag som går. Jag har all den kärlek jag behöver inom mig för att känna mig trygg och älskad. Jag har all den kärlek jag behöver inom mig för att känna mig älskad och lugn. Mitt inre barn är nu tryggt och älskat. Och jag tar hand om det så väl. Jag ger mig själv och mitt inre barn all den kärlek, allt det stöd och all den uppskattning det behöver för att känna sig älskat och tryggt. Jag tar väl hand om mig själv och vill vara med mig själv. Jag skapar nu en varm och kärleksfull relation med mitt inre barn, som nu blir en integrerad och välkommen del av mig. Jag tar nu hand om mig själv, hedrar mig själv och lyssnar på mig själv. Jag tar mina behov på allvar och känner mig lugn och trygg. Jag tillåter mig att ha behov. Det är okej att ha behov. Jag tar mina behov på allvar och känner mig lugn, trygg och säker. Jag tillåter mig att vara den jag är och att vara älskad precis som den jag är. För jag vet att jag duger som jag är, bara för att jag är jag. Jag vet att jag är värd att älskas. Jag vet att jag är värd att älskas. Jag vet att jag är värdefull. Jag vet att jag är värdig. Och jag lyssnar nu tålmodigt på vad mitt inre barn har att säga. Jag accepterar och ger kärlek till alla delar av mig själv. Jag välkomnar alla delar av mig själv och accepterar och älskar mig själv ovillkorligt precis så som jag är. För jag vet
att jag duger. Jag vet att jag räcker till. Jag ger mitt inre barn all den kärlek det behöver. Jag ger mitt inre barn all den kärlek det har längtat efter. Jag omhuldar nu mitt inre barn och omsluter det i ovillkorlig kärlek. Och låter det veta att det är tryggt med mig, tryggt hos mig. För hos mig är det tryggt att vara. Hos mig är det skönt att vara. Här hos mig känns det bra att vara. Och jag tillåter mitt yngre jag att känna sig mer och mer tryggt, välkommet, omhuldat och älskat för varje dag som går nu. Jag tar nu hand om mig själv, hedrar mig själv och lyssnar på mig själv. Jag tar mina behov på allvar och känner mig lugn och trygg. Jag tillåter mig att ha behov. Jag tar mina behov på allvar och känner mig lugn, trygg och säker. Och jag tillåter mig att vara den jag verkligen är och att vara älskad som den jag är. För jag vet att jag duger som jag är, bara för att jag är jag. Jag vet att jag är värd att älskas. Jag vet att jag är värdefull. Jag vet att jag är värdig. Jag vet att jag räcker till. Och jag lyssnar nu tålmodigt på vad mitt inre barn har att säga. Välkomnar det tillbaka in i mitt liv. Jag accepterar och ger kärlek till alla delar av mig själv. Accepterar och älskar mig själv precis så som jag är. För jag vet att jag duger precis så som jag är. Jag ger mitt inre barn all den kärlek det behöver. Jag ger mitt inre barn all den kärlek det har längtat efter. Jag omhuldar nu mitt inre barn och låter det veta att det är tryggt med mig. Det är tryggt hos mig. För hos mig är det tryggt att vara. Här hos mig är det tryggt att vara. Här hos mig känns det bra att vara. Och jag tillåter mitt yngre jag att känna sig mer och mer tryggt, välkommet, omhuldat och älskat för varje dag.